Östersjön finns chansen att hitta fynd av trä, näver och andra organiska material från stenåldern. Vi befinner oss i närheten av byn Stenviks strand väster om Ramsele, strax intill den plats där Vängelälven och Fjällsjöälven rinner ihop. Hela området kring älvarna är som en enda stor arkeologisk dröm med mängder av lämningar ända från tidig stenålder. Bostäder, boplatser, verktyg, fångstgropar, hällristningar, målningar. Men de fynden kan ändå inte jämföra sig i betydelse med upptäckten av boplatsen här vid kärnan Bastuloken. Drömmen är att vi tillsammans med andra får göra det här jättestora fyndet. Så att arkeologin i Norrland har vi snackat nu 100 år i princip. Och var har vi möjligheten att plocka upp organiskt material? Vad kan det vara? Shamanmasker, pilbågar, älgskulpturer av trä etc. etc. De drar ut lådor med horn, ben, spetsar och annat. Så att möjligheten kan finnas att vi kan åtminstone närma oss den möjligheten. Och det är det som gör den här platsen unik? Den är fullständigt unik, ja. Bernt-Ove Wiklund är arkeolog från Härnösand. Just nu gör han en första undersökning av bottensedimentet. Han kan känna att det finns rester från boplatsen i kärnen. Staven stöter på sten. Ja, det hör ni ju här. Här har vi ju alltså fornlämningsmaterial. Det slår i direkt. Eftersom området är en flygsandsbildning måste stenarna en gång i tiden ha forslats hit av människor. På marken intill kärnen ligger lämningarna efter flera bostadshus. Ja, det vi gör nu är att vi står uppe på väggen till en av hyddorna vid Bastuloken. Och i de här hyddorna finns det ju fornsaksmaterial, visar ju utgrävningsresultat och sånt, i massor då. Men en del av vallen utgörs ju också av den här gropen ni ser. Vi pratar ju faktiskt om en form av grophuskonstruktioner, jordvärme. För en oinvigd ser det ju bara ut som en grop i backen. Ja, just det. Men då ska vi titta ner här. Om du kikar här så. Det här är en del av de här ofantliga massorna som ligger i vallen. Och det vi ser här är sjöbrännsten. Upphettad, avkyld, eldstäd, kokgropar, sådana saker. Till slut så förbrukas den. Den är värdelös och kasseras. Fyndet har väckt stor uppmärksamhet inom arkeologin. Det är egentligen bara på den rysk-finska tajgan man tidigare gjort den typ av fynd man hoppas hitta här i Bastuloken. Och det är alltså närheten till kärnan som gör fyndet unikt. Kärnens bottensediment kan nämligen konservera organiskt material i årtusenden. Hur såg du ut här för 4000 år sedan? Ja, då får vi se hyddor. Snarare hus. Anlagda, nedgrävda marken. Förmodligen jordvärmefunktion, 60-70 kvadratmeter boendeyta. Säkerligen enligt grävningar också visar på indelat i olika funktioner inne i själva boendet. Sovplatser, eldplatser, platser där man håller på att jobba med hudar, sten, material etc. etc. Och att det finns befolkat av unga och äldre, att det är ett liv, att det är fyllt som det är för de flesta av oss med glädje och besvikelser antagligen. Var det en fast boplats där? Ja, jag tycker det talar för det där och de flesta är överens om det också. Allt det här pekar på att det är ett väldigt stationärt samhälle. Boplatsen vid Bastuloken är alltså en del av ett större område av fornlämningar här i trakten. En del troligen 9000 år gamla. Bland annat ligger en stor del av de 30 hällmålningar som upptäckts i landet i just det här området. Ja, här ser vi exempelvis en mindre älg. Här har du ett bakben. Du har ryggen upp här. Här har du huvudet ner på benet där. En buk, konturtecknad mindre älg som tydligen vänder huvudet in mot skogen till. Där vi också finner ett fångstgropssystem för det här för övrigt. Vi har manipulerat och förtydligat bilden lite i en dator för att ge en bild av hur den kanske kan ha sett ut för tusentals år sedan. Och ni kan ju tänka er själva när det, vid den tiden är nymålat hur det rötter ska lysa fram genom skogen. Sen ackompanjeras ju hela den här magnifika lokalen av
Ja, Gud vet hur många fornlämningar vi har funnit i form av boplatser, fångstgropar, hyddor och bastuloks. Folket. Sätter jag en spänn på att det är de som har också gjort det här till sin rituella plats när det gäller morgonen.